We're live. Hej everybody. Vi är i Luleå. Ja. Och dagens första live. Fejtka Kembo som gör sitt första mello. Så är det. Hur känns det? Det känns helt galet. Ändå bra. Ja. Men pirrigt. Det pirrigt. Ska du göra. För du var ju med i en annan musiktävling, så du har gjort musiktävling innan. Mm. P4 nästa. Precis. Men det är kanske lite större skala detta. Ja, men framförallt så är det bild också. Där är det ju bara ljud där som det är radio. Så sant. Men är det inte scen också? Det. Att man kör live? Ja, man kör ju live på scen och så. Men det är inte så att jag behöver tänka på. Nej. Ja. För det är det de flesta säger. Det här med kamerorna. Ja. Att man måste lära sig det. Ja, det måste man faktiskt. Är det mycket? Ja, men det är ju ett moment till som man oftast inte har med sig. Nej. Liksom. Och det kommer en person. Det är ju aldrig någon som är så här nära. Nej. Så. Annars. Nej, du menar att det är alltid ett avstånd bara, så. Ja. Nu inkräktar de på mitt space. Ja, men lite så. Ja. Det är lite läskigt. Men så idag har ni haft något som heter Torre. Precis. Då är man på en upptejpad gympasal. Jag säger samma sak varje vecka, men det är nya som kollar också. Då står man på ett kryss. Och så står det folk och kollar på en. Och analyserar allting i minsta detalj. Typ. Och så mimar man eller sjunger. Det väljer man själv. Ja, mimar. Du mimade? Ja, eller jag sjunger lite grann. Ja. Så spännande. Liksom. Men du jobbar som sjuksköterska. Det var någon som frågade det. Vi har frågestund både på Insta och ni som skriver här får gärna skriva frågor. Påverkas ditt jobb mycket av att du är med i Melodifestivalen? Jag är ju inte på mitt jobb nu till exempel. Så. Sen om så det påverkar sant. Mitt jobb. En onsdag liksom. Så direkt. Nej, de saknar mot mig så mycket. Nej, jo, det tror jag. Men du tog känsledigt då typ? Ja, typ en vecka. Ja. Mm. Och sen vet man inte vad som händer sen. Sen vet man kanske vad som händer sen. Det tar vi då. Men är det inte en rolig kontrast? Jo, det är... Från korridorerna på sjukhuset och sen nu bara... Stå på scen. Ja. Jo, men det är klart det är det. Men det är lite härligt. Jag uppskattar ju båda sakerna väldigt mycket. Då. Ja. Få ytterligheten liksom. Verkligen. Ja. Det är väldigt häftigt. Att man behärskar båda. På det där viset. Hur känns det att vara med i Mello för första gången? Ja, det känns mycket. Det känns ju naturligtvis väldigt, väldigt roligt. Mm. Och sen känns det är ju lite jobbigt, det är lite läskigt. Det är spännande, jag får lära mig massa nytt. Jag får träffa massa härliga människor som jag inte träffat annars. Är det jag då? Ja, det är en av dem. Okay. Vi kanske har träffats. Ja, vi är från samma stad, vi är från Jönköping. Så det vet man inte. Då blir man ju så här lite extra när man träffar någon. Bara, det är du och jag. Så kommer dialekten. Jajamän, Jönköping. Så att, men är du nervös känner du? Ja, men det är jag. För det är ändå så här hanterbart liksom. För du har sjungit hela ditt liv, eller hur? Typ sen tonåren. Sen tonåren? Ja, kan man säga. Var då du upptäckte att du kunde sjunga? Nej, jag upptäckte att jag tyckte det var kul att sjunga. Men du visste alltid att du hade den här guldtonen? Nej, men inte då. Då tänkte jag mer så här, men det är så kul att sjunga och jag gör det gärna. Och sen så kom det liksom, ju mer man sjunger så upptäckte man, men det här kanske är min grej ändå. Ja. För det känns som många kanske upptäcker det ännu tidigare egentligen. Ja, precis. Men jag tänkte nog inte sådär jättemycket att jag gillade att sjunga förrän jag kanske var 20-årsåldern. Då var jag såhär, nej men det här ska jag nog göra mer av. Men var det någon som sa då bara, du är bra, du är riktigt bra? Nej, men jag hörde lite för såhär olika håll. Så. Ja, alltså, snackade som mig. Ja, snackade. Ja, nej, men bra. Ja, så. Och jag kände väl ändå såhär, men jag kan ändå hålla tonen och sådär. Och tycker om att lyssna. Ja, för det kan ju många känna som inte kan hålla tonen. Har man ju sett på tv och så. Så är det ju. I och för sig. Men nu sitter du ju i Sveriges största underhållningsprogram så det kan du ju. Mm. Ja, men nervositet kanske är lite bra också då. Ja, men då bryr man sig. Men har du varit likadant när du går upp på scen vid andra tillfällen? Att du är nervös innan? Jo, men det kan jag vara lite grann. Den absolut värsta gången jag har sjungit var på mitt eget bröllop. Då var jag riktigt nervös. Alltså. Oh. Det var sådär, kommer jag klara detta? Dit har jag inte kommit än. Nej. Men det är klart. Men det är speciellt också med alla känslor inblandat. Det var så otroligt. Vilken låt var det då? Jag skrev om en text, Seina på Says You. Oh, och så skrev jag om texten. På engelska? På engelska. Finns det filmat någonstans? Det finns filmat. Det vill man se. Det är min telefon. Lägg ut på sociala medier. Det kanske är lite intimt. Nej, men jag visar. Visa mig sen. Jag efter kan visa sen. Lycka till på lördag, skriver någon. Tack så mycket.
Vem är din favorit i Melodifestivalen i år förutom dig själv? förutom mig själv då? I'm number one. Nej, men jag har ju inte hört alla låtar än, så det är lite svårt att säga. Mm. Men av det jag har hört än så länge så tycker jag nog ändå, om man så här väger in nummer och låt och sånginsats, så tycker jag nog ändå Dotter ligger bra till, tror jag. Ja, mm. Det gick ju bra för henne också i lördags. Mm. Absolut. Straight to the finals. Ja, det var så bra gjort. Är det ditt mål? Att gå direkt till final? Ja, det är mitt mål. Ja, rimligt mål ändå i Melodifestivalen. Det hade ju varit, men du tänker ändå på det som en tävling. Vissa är liksom mer så här, ja, det är liksom kul. Alltså, det är ju lite både och. För en tävling för mig är ju, handlar ju inte om tyck och smak. En tävling, nej, blir ju mer så här, vi gjorde mest mål eller vi har mest poäng. Så här, jag sprang det, ja, jag sprang snabbast. Mm. Det är en tävling. Men det här handlar ju om, jag gillar det här, jag gillar inte det. Ja. När han hade fina kläder, då röstar, eller det är lite så här. Lite luddigt vad som är bäst kanske. Ja, och det är inte alla tycker ju, alla tycker inte samma. Det är det, nej, som är kul också. Det är det som är roligt. Ja. Har du någon fråga där? Vad handlar låten om? Undrar många. Vad handlar låten om? Den handlar om en relation som, ja, två personer har valt att gå skilda vägar, kan man väl säga. Och den ena berättar att heartbreak. Ja. Men det är väldigt, en väldigt kärleksfull låt och fin låt. Mm. Någon som berättar att du, jag måste gå min egen väg. Det vi hade var fint. Men nu... Lever du det in i den känslan då? När ja, men jag försöker. Så här, jag är för glad. Det är ibland. Jag är så jävla lycklig. Du vet. Det är så svårt då. Ja, det är så. Nej, det är inte det. Men det, man får liksom på något sätt bara... när man liksom känner att man kan allt det här runt omkring. Med liksom, ljudet känns bra och ljuset. Mm. Och man har koll på kameran och så. När liksom allt det har släppt så kan man liksom gå in i känslan och texten. Men är den svårsjungen låten? Svårsjungen, ska jag avgöra det? Inte för mig va, men för andra. Nej, alltså det handlar ju om att hitta den här nerv. Alltså det gäller ju alla låtar liksom. Ja. Oavsett om det går högt eller lågt. Sådär. Och hitta såhär ett uttryckssätt som förmedlar texten. Och det är ju det svåraste. Det spelar ingen roll vilken låt det är. Nej. Sen är ju vissa tekniskt svårare. Men det är sant. Säkert. Men för man kan sjunga en superenkel låt. Och bara bli nästan tårögd. För att det, den här personen är så blinkalig. Typ. Och folk bara... Men det är väl det som är skillnad också på en typ riktig artist och någon som sjunger bra på karaoke. En artist måste ju hitta det här andra på något sätt. Precis. Inte bara sjunga en bra låt, utan... Och sjunga det bra. Alltså det är så många faktorer som avgör det där. Ja. Vad som berör. Så. Och det får man, eller i alla fall jag jobbar väldigt mycket med. Ja. Det är min största utmaning, tror jag. Ja. För det är så många punkter också som du säger med kameror och... styling och scen och allt. Och sången är liksom några procent av det, men det är inte allt heller. Nej, verkligen inte. Så det är, ja, det är en, i alla fall för mig är en utmaning. Kan du ge oss någonting om numret? Numret. Nej, men det kommer bli en varm känsla. Så. Det är det vi är ute efter. Trots att den är full. Så. Mm, ja. Ändå. Man kan ändå säga en sån jobbig grej på ett, ja, man har inte skilt åt som ovänner helt enkelt. Precis. Nej, precis. Moget farväl. Moget farväl, bra. Jag önskar dig all lycka. Typ. Ja. Där har man ju inte varit. Ja, gud vad spännande. Imorgon kommer ni repa på scen. Mm. För första gången. Mm. Ja. Och då kommer inte tjuvlyssningarna ut. Det är imorgon. Det är imorgon. Halv två. Oj, imorgon 13.30 kan man lyssna på 60 sekunder av låten. Ja. Och sen senare på kvällen... Är det inte ikväll det kommer ut? Man kan lyssna lite. Imorgon. Är det imorgon? Okay. Och senare på kvällen kommer det ut att man kan kika också. Så är det. På numret. Hur spännande. Så spännande. Men vi kommer synas mer. Ja, absolut. Lita på det. Tack för att ni kollade och tack för era frågor. Tack, Faith. Hej då. Där har vi den. Hej då.